Okej, vi fortsätter lite grann här med våra algoritmer och vi ska implementera nu linear search. Förra gången så gjorde vi en number collection som vi fyllde med 10 stycken tal mellan 0 och 100. Så vad vi ska göra nu är att skapa en action. Så det gör jag i hjälp av, som är ungefär som en funktion. Så det tar plusset och så tar jag action. Så, och då får jag upp do stuff här. Men jag klickar på raden här så får jag upp lite olika saker. Dels så kan jag skriva min metodnamn. Och linear search känns ju ganska logiskt. Private här, om den är private som den är här, så betyder det att den bara kan köras i det här skriptet. Om jag vill ha till exempel som ett bibliotek så måste jag plocka bort private här för att jag ska kunna köra i andra. Atomic actions är att de körs direkt när de anropas. Men ta bort atomic här så kan det vara att den behöver vänta, tar tid. Till exempel om någonting anropar internet som ska ladda ner någonting eller någonting sånt så kan det ju ta tid. Någon slags relation till webben eller till något nätverk. Då ska det inte vara atomic till exempel. Och här körs det rent och den här är bara i det här skriptet. Input-parametrar, det är alltså om jag ska ha någonting som skickas med den här funktionen som ska bearbeta kanske. Och output är någonting som skrivs ut, som returneras till där den är anropad ifrån. Vad jag tänker ha här som input-parameter, klicka på plusset, är att jag tänker ha ett number. Och det här number ska vara key. Key i det här fallet är det som söks efter. Så om jag söker något speciellt tal så ska det följas med här. Så key är det tal som söks. Så om jag nu ska anropa den här från main, här anropar den från main, så hittar jag den här under code, med den här play-pilen. Klicka där. Då ser ni att linear search finns här. Så. Men den vill också ha, som ni ser här, en input-parameter som är key, det som ska sökas efter. Så om jag till exempel vill söka efter 90, talet 90, finns det med i den här arrayen eller den här collection of numbers som jag har skapat här mellan 0 och 100. Då så skickar jag med den här 90. Den vill söka efter 90 i linear search. Anropar där. Om vi går tillbaka till här så om man nu anropar den på det sättet, klickar på play, så händer det ingenting. Jag menar, den gör ju absolut ingenting. Den anropas visserligen med talet 90 här som key. Talet 90 där skickas hit, men den använder ju inte det till någonting. Hur fungerar nu linear search? Linear search fungerar på så sätt att den tar helt enkelt från början till slut och kollar, finns talet 90 här? Nej. Finns talet 90 här? Finns talet 90 här? Och till slut då så hittar den, ja, men kolla här, talet 90 fanns faktiskt på den här platsen. Så den går linjärt, den går rakt genom hela, i det här fallet, number collection. Så vad vi ska göra nu är att vi ska kolla, finns det här? Och vi kan då börja med att vi kollar till exempel ett slags index och ser vad är det som vi vill ha. Så vi tar skapar en variabel som vi kallar för index. Och det indexet börjar på plats nummer 0. För när man har olika collections, som i det här fallet, här har vi en number collection, så är det första platsen i en number collection är alltid 0. Så att en liten kommentar. Första platsen har plats nummer 0. Så plats nummer 0 finns på i den första number collection. Så att vi letar där först. Så vi kollar då så länge detta. Sen ska vi också ha om vi har hittat någonting. Så vi har en variabel till här. Found index. Det får representera vilket plats som vi hittade det vi sökte, om vi hittade det här. Om vi inte hittar det vi söker, alltså key, då brukar man göra så att man anger det som minus 1. Så hittar vi ingenting, då är found index minus 1. Vi har inte hittat det. Plats nummer minus 1 finns ju inte, för första platsen var ju 0 och sen blir det plats nummer 1 som är den andra platsen och plats nummer 2 som är den tredje platsen. Så vidare. Sen tänker jag ha en while loop som går igenom hela
Så här då. Linear search går igenom från början till slut tills man hittat key. Tills man hittar det man söker efter. Så det kan vi göra här då med en while loop. While, och då har vi två stycken kriterier här. Dels while found index är lika med betyder att det är lika med att man testar. Är det här lika med minus ett? Det betyder att den fortfarande är minus ett. Vi har inte hittat det vi söker efter. Och sen måste vi också ha en annan kriterium. Och det andra kriteriet som vi har här, hur länge vi ska hålla på, är att index ska vara mindre än dataslumptal count. Vad betyder då det här? Jo, om vi skriver en liten kommentar. Så skriver vi så här, comment. Sök så länge vi inte hittat key eller tills vi sökt till sista platsen. Sådär. Och sista platsen då, vad är det? Jo, men sista platsen är ju slumptal count, alltså hur många vi har. Så vi 10-tal så är det det. Men vad ska det vara mindre än här? Betyder det inte att vi missar sista? Nej, för första platsen är ju alltid 0, va? Eftersom första platsen är 0 så måste vi söka tills vi har mindre än där, alltså till 9. För när vi är på plats nummer 9 så är det faktiskt tal nummer 10 som vi tittar på. Så, vad vi gör nu då? Då kollar vi här. Här. Om vi hittar key. Så om vi hittar key, det betyder så här. If slumptal at det index som vi söker på just nu då, index är lika med key, alltså det vi söker, så har vi då skrivit ett svar här. Skriver så här, svar, och här ska jag skriva lite grann vad det här ska innehålla för någonting, och då trycker vi på ABC här och så skriver vi så här, med linear search hittade vi key på plats, och så här, och så mellanslag där. Hittade på plats, och så ska vi lägga in vilken plats det är också, med den här, den, för att lägga till text och variabler, och då ska vi ha index, så där. Och så skriver vi ut den helt enkelt, svar, post to all. Så då kommer vi skriva ut, vi hittar den på plats, ja, det index som vi hade då. Och found index är ju då lika med found index är lika med index. Där har vi hittat den. Så då betyder det att den här har fått den här plats, inte minus ett då, utan fått den plats som vi hittade det på. Det sista vi ska göra här efter inuti den här while-satsen är att vi ökar på index med ett. Så index blir lika med index plus ett. Sådär. Så då har vi main. Och det här hittar vi inget 90, va? Vi tar play igen. Play igen. Play igen. Play igen. Det var väldigt svårt att hitta talet 90. Förr eller senare. Där. Äntligen. Med linear search hittade vi key på plats 9. Då ser vi här att det här är första platsen. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sista platsen hittar vi linear search där på plats 9. Så det här är ett sätt då att använda linear search. Så att när vi hittar något så hoppar vi ur den här. Så det beror på lite grann hur ofta. I det här fallet fick vi igenom det vi visade alldeles nyss. Fick vi igenom hela number collection för att hitta den. Men ibland har man tur då att hitta den på något annat sätt. Vi ska faktiskt gå igenom en annan som heter binary search. Som har, om man har då en sorterad lista så kan man antagligen göra det här sökningen på lite snabbare sätt. Som vi ska visa med binary search. Men
då måste vi ha en sorterad lista. Så nästa film kommer handla om hur man sorterar saker och ting.